Hej, det här är Mikael. Vi ska ju träna på, eller ni ska träna på att ringa till 1177, sjukvårdsupplysningen, och förklara vad du har för sjukdom, vilka symptom du har. Och du behöver kunna namn på sjukdomen, vilka symptom du har och lite olika uttryck för tid för att förklara hur länge har du haft problem. Till exempel, hur länge har du haft ont? Men här ska vi träna på lite hörförståelse. Du behöver ju förstå sjuksköterskan som du pratar med. Så vi ska titta på lite vanliga uttryck för att, som sjuksköterskan brukar använda. Här har vi en sjuksköterska. De brukar börja på samma sätt och säga: välkommen till 1177. Du pratar med Anna, sköterska. Hur kan jag hjälpa dig? Hur länge har du haft de här besvären? Hur länge har du haft de här besvären? Besvär. Tar du någon medicin? Tar du någon medicin? Tycker du att det hjälper? Tycker du att det hjälper? Sover du bra? Sover du bra? Sjuksköterskor och läkare kan ställa ganska många frågor som börjar med verb. Sover du bra? Äter du bra? Röker du? Till exempel. Och då kan man svara på samma sätt. Om du som är sjuk här då svarar till exempel: nej, det gör jag inte. Du får träna uttalet och repetera efter mig. Nej, det gör jag inte. Eller så kan du säga: ja, det gör jag. Du kan träna uttalet här och säga efter mig: ja, det gör jag. Bra. Och sen så går vi tillbaka till vad sjuksköterskan kan säga. Hon kan också fråga: vad var det som utlöste det? Vad var det som utlöste det? Och verbet utlöser kan du kolla i lexikon. Hur länge brukar besvären hålla i sig? Hur länge brukar besvären hålla i sig? Du kommer ihåg vad besvär betyder? Håller i sig betyder hur länge de brukar fortsätta, hur länge det brukar pågå. Kom det plötsligt? Kom det plötsligt? Hur känns smärtan? Hur känns smärtan? Vänta och se om det går över. Vänta och se om det går över. Du kan säga: det går inte över. Sjuksköterskan kan säga: en läkare kan skriva ut medicin till dig. En läkare kan skriva ut medicin till dig. Skriva ut, då kan du titta i lexikon på skriver ut. Det betyder skriver recept. Hur stark Alvedon har du tagit? Hur stark Alvedon har du tagit? Hur stark betyder hur många milligram? Det var det. Vi hörs. Hej då.